på tonen. Ja. Nu räcker det. Åh, så roligt. Älskar det. Ja. Här har jag. Så satt jag i en livestream. Ja. Med en lapp på mig själv. Ja. Och lik förbannat. Grejen var att jag visste det. Först när du inte var inne. Jag bara, jaha, okej. Okay. Ja, nu kommer du. Jag bara, okej, okay, men det var ju weird. Sen bara... I wonder why. Ja, så oj, vänta, nu. Smart man är. Vänta, jag måste snurra min mikrofon här. Ja. Han är... Ska du snurra då? Men han är vild, så att han drar ju... Ett ögonblick. Ja. Ja. Nu är hon vild. Nu ska vi se, vi ska ha en outfit. Nej, vi är på Icy Volcano. Inte Ice Cream Jungle som jag bytte till. Ja. Så kan det gå. Åh. Nu ska vi se, ska vi ta på oss något fint? Ska byta till min hemserver för att kunna spela. Faktiskt ändå ganska mycket hemlängtan. Ja. Så kan det vara. Ska vi köra på blått kanske? Ja. Och så kastar vi in schabraket. Ja, ni ser att Odd meckar med sin mic. Oj då. Det låter inte bra. Vad är problemet? Ja. Så kan det gå. När blev det live på Ice Cream Jungle? Ja. Jag var ju där en vända. Next time, maybe. Gud vad glad jag blev när jag såg att jag gått live. Jag har haft en pissig dag efter att ha hittat hästen blodig på benet i hagen. Så detta är precis vad jag behöver. Usch. Hoppas din häst mår bättre. Bättre av det här. Hur går det? Inget bra. Oh. Jag köpte ju en adapter till den här himla... Till mixstället. Ja. Men det verkar som att den har tappat fäste. Mhm. Så jag... Vänta, nu är det kaos här. Ja. Alltså, ibland så... No, är det... The problems of an influencer. Jag... Med två telefoner. Ja. Ni får läsa titeln så ser ni direkt vilken server, mina vänner. Svårare än så är det inte. Jo. Ah, fruktansvärt komplicerat. Ja, varför ska det vara lätt? Nej, det är väl onödigt. Nej, grejen är så här. Jag beställde en extra del till den här micken så att den skulle sitta på den här, det här mickstödet. För att den förra passade inte. Och vad har hänt nu? Ja, du. Nu plötsligt funkar inte det längre. Jäkla shit. Ja, men alltså jätteirriterande. Jag köpte den här delen specifikt för att den passade till that part. Ja. Men nu gör den inte det ändå, så att... Den får stå så. Ja, så hoppa, nu så ska försöker vi åka till Steve. Ja, så ska jag försöka att inte röra mig. Åh, gud! Nej, åh! Oh. Precis, om ingen andas på den så går det nog bra. då ska vi se. Jag tänkte mig att vi ska göra en utmaning, du och Jonad. Mhm.
Var är du förresten? Du är inte ens här än, du. Nej, nu kommer jag. Nej, stopp. Jag vill att du går in i inställningar. Inställningar, ja. Ja, och så dölj häst och spelare när du sitter i sadeln. Ja. Och så ska vi köra Steve's race. Åh, nej. Det här kan gå precis åt skogen. Ja. Det värsta är att alla andra ser den också. Jag ser dig och du ser mig. Ja. Det här kan gå precis hur som helst. Okej. Ska man ta genvägar? Det är det som frågan. Jag kör genvägar. Oj, oj. Det här är så här, hur bra kan du de här banorna egentligen? Oh, det jag fastnar. Jag fastnade i ett träd. Hjälp. Nej, men nej, nu har jag redan fastnat. Ja. Ja. Vad ska du ta in och göra? Jag fastnar. Okej, okej. Jag har redan fastnat på första hindret. Genväg. Klarar det? Nej, jag klarar det inte. Hur ska jag ta mig ut härifrån då? Oh, gud, jag klarar. Jag kom ut! Oj. Nej, Sten! Ja. Nej, Sten! Jo, men det här... Det man blir helt konstig i ögonen ju. Men det här är ju bara ett bevis på hur bra man kan de här banorna egentligen. Ja. Jag behöver inte ens se min häst liksom. Nej. Gud, vilken weird känsla det här är. Ja. Åh nej, hallå? Där är du, hej. Nej, jag sprang in en osynlig. Nu ska vi se hur det går för dig med den här muren här då. Nej. Det gick så där. Åh, nu flög jag över. Nu tar jag nu tar jag the long way här. Ja, det gör inte jag. Det skulle jag kanske gjort. Ja, det tror jag. Ja, nu sitter vi fast. Du, efter det här är du i ridhuset. Oh my god. Men, men min hästen... Så mycket som du levlar så borde du vara pro. Jag rider bara okej, säkert. Ja, men... Jag tror jag rider baklänges, vänta. Jag kommer... Nej, jag förlorar. Det var ju dumt. Okay, och du kommer med mål. Ja. Men min häst är utansvärt. Var det så hemskt? Hopp. Ja. Ja. Förlorar ju så. Ja. Då tar vi ridhuset. Suck. Vi kör den första banan, va? Ja, vi börjar där i alla fall. Sen får vi se hur modiga vi är. Ja, tack. Ja. Jag tror att Fluffy är öppen. Sist jag kollade... Okej, är du redo då? Mm. Oj, hallå? Röst. Hästen svänger inte, så. Okej. Okay. Vänta, vet du vad? Jag tänker stänga av gränssnittet också. Vänta, jag måste klia mig på... Ska du köra all in? Jag kör all in. Att riktigt förstöra för sig själv, det skulle ju vara att köra i första person. Men Odd, det är någonting fel. Min häst bara stannar. Fast jag hoppar. Då är han väl less på dig eller något? Ja. Kommer inte ens över första hindret. Nej. Ja. Den där kommer broken. Du. Ja, precis. Nej, nu fastnade jag också. Precis. Men jag får typ precis som att det är en osynlig väg framför hindret, så jag får inte hoppa. Men testa att inte vara osynlig då och se hur det går. Ja, vänta, vi testar. Det är jättekonstigt. Jag måste säga att jag är ganska duktig på det här. Och jag förlorar igen. Alltså det här. Nej, men ska vi testa om det. Ja. Får jag hoppa normalt nu då? Ja, och nu har jag en liten hötuss i handen. Det var det du behövde. Ja. Jag klarade första. Ja, men hör det inte kul.
Nu kör jag alltså utan det som är fusk. Nu fick jag en vattenhink. Det är för att ska den byta så under rundan? Ja, du, olika verktyg. Vart så god. Ja. Nej, kan jag inte få något annat? Du kanske en muffins kanske. Eller något. En muffins? Ja, ja, det ska vara gott. Det kliar i min handflata. Nu fick jag en borste. Oj, oj. Ska vi köra nummer 2 då? Ja. Det är den här jag hatar. Jag hatar. Jag hatar den så mycket. Oj. Jag hejer. Oj, oj. Ja. Ja. Men jag kommer ju inte. Man kan alltså, säga vad är det med mitt? Oj, you were not made for this grej. Nej, I wasn't. Kom, Nelly. Oj, oj. Hopp in. Oj, oj. Ja, kom, Nelly. Hopp in. Nej, alltså jag ger upp. Alltså. Nelly får klara detta bättre än mig. Är det så illa, alltså? Ja. Har du sett att det går ganska bra för mig? Mm. Vet du varför? Nej. För att du har lus. Men det är okej, för du är bäst. Yeah, that's true. Du är bäst och jag har lös. Det är nedligt. That's just fair. Ja. Yeah. Svänger, svänger, svänger. Hopp. Jag älskar alla som hejar på mig, men jag har redan gett upp tyvärr. Ja. Så ni får heja på någon annan. Ni kan ju heja på mig också, det är en sån här hett tips. Men alltså, gud! Det börjar klia jättemycket i handflatan på mig. Vänta. Men så, jag kan också få såna ryck ibland. Det är bara helt bara kliar, rätt. Så, ja, och så kliar jag med tänderna alltid när det är handflatan. Ja, för att riktigt... För att riktigt... Jag vet. Jag försökte precis hitta mig själv i folkmassan här. Sen insåg jag att jag ser ju ingenting. Nej, just det. Den apan. Nej, men nu får ni skärpa er i säg-chatten. Det är ju inte ett snällt sagt. Vadå den apan? Ja... Någon skrev Michael Stormhill är ju Evelyn. Ja, den apan. Oh! Kara, det är en straight report på dig alltså. Så säger man det. Mobbning. Skriver taskiga saker till andra spelare. Mm. Och om ni nu skämtar, men det är ändå inte kul. Observera chattlogg. Ja. Oh. Oj, oh my god, hej Odd och Nad, hej och så Nelly då. Ja. SSO tycker ni ska stallsyssla från hästryggen. Ja, speciellt när man kör track. Går det bra? Nej, det går skit, förstår du. Nad är skitsur. Okej, nu ska jag köra bana 3 här då. Ja. Nu kör jag. Älskar eran Odd punkt. Plus Nad. Lika med Knaslars-videon. Har kollat på den minst 3-4 gånger. Knaslars. Det verkar fortfarande så konstigt. Men jag hittade vad han hette förut. Jaså? Typ Lorenzo. Och så har de fått att det är Knaslars. Det känns, ja, men känner ni igen det? Om jag säger Lorenzo. Ja. Lorenzo? Jag känner igen det. Eller Lorenzius eller någonting. Lorenzo, men jag känner igen det. Heja Ragnar. Ragnar kan ju... Ragnar är en tölp. Älskar den bilden på Ragnar när han ser så... Ja, men för i fripp. Ja, han ser så sur ut, men han är... han är nyvaken på den bilden. Ja. Ja, nu flyter det på här. Någon skrev hör, inget vill höra, men alla andra hör väl. Ja, då tror jag att du har sett på ditt ljud, min vän. Ja. Det var det någon som hade igår, har jag för mig. Om det var vad det nu var. Vilken video är Knaslars? Den finns på Odds kanal. Ja. Okej, vilken annan bana kan man köra? Och kolla, jag gick upp en nivå. Och du, vill du få en riktig utmaning, Odd? Okej. Okay. New Hillcrest-loppet. Oj. Oj, oj, oj. Det är ju bara elakt.
Ja. Men det kanske cirkusen då? Cirkusen? Mm. Nej, jag måste ju få vara lite skicklig. Aha. Men ska du ta dem i Morland i paddocken? Ja, de kan vi ta. De är bra. Mm. Det kan säkert du också klara, Nad. Nej, det får vi ju säga, va? Och Nelly, du måste testa också. Ja, kan jag det. Någon skrev, kan ni prova i första person? Nej, då kräks jag, tror jag faktiskt. Ja. Jag vågar faktiskt inte, för att jag tror det är legit att jag kommer spy om jag gör det. Jag mår så fruktansvärt illa i första person. Nej, vet du vad vi ska göra i det här läget? Vi ska ju kämpa. Åh, oh, herregud, aldrig i livet. Jag kommer bli så... Det är typ ingen idé, för att we're just gonna die. Okej, då ska vi se. Oj. Vi börjar med hoppträning för nybörjare då. Jag är åskådare. Jag vill inte ge mig in i detta. Men testa! Här är det 4 hinder, Nad. Mm, det är väldigt jobbigt. Det här kan du klara. Tror du? Ja. Nu ska vi bara hitta till tävlingen också. Åh, jag kan köra först. Ja, det var hinder där. Jag trodde bara det var runt. Nad. Nu jäklar. Vi försöker loppa honom. Då är det bara inga hinder. Den kan jag inte klara. Runt. Då är det bara runt. Vad ska vi se. Oj, jag har klart 3 hinder. Ja, men titta, Nad. Nej, där är vi. Sista. Oj, men det är helt okej. Jag tror att du skyller det här på dålig koordination. Mm. Kan vara. Sin osynlig bäck eller någonting. Ja. Ah, nej, då var löss. Jag har löss och du är sämst. Nej, nu igen. Ja. Ja, men det här går bra, hörni. Hur går det för dig, Nelly? Det går bra. Det går bra. Mm. Nelly, du är också, men Nelly är ju hardcore-levlare. Det här bevisar ju bara att du kanske inte levlar så mycket som du säger. Jo, det gör jag. Men jag levlar inte i detta läget. Nej, men det kanske är så att du... Jag köper dina levels. Jag har aldrig köpt en level. Ja, jag tycker att det börjar låta som det, för att... Nej. Nu vill jag inte köra detta mer. Nej, men Nad. Oj. Ja. Oj, vad jag hade det insummat. Han hejar på dig. Tack. Vem? Cody, hörde du inte att han hejar? Jag är på svin. Svin? Han är inte med här. Men, tack, Cody. Han är riktigt upprörd idag. Greta Toadplate. Vilket underbart namn. Greta, I love you. Ja, verkligen. Nice name. Gud, jag äter de krispigaste chipsen. Ja, jag hör det. Crunch, crunch, crunch. Ja. Ja, men hörni, det här går ju bra. Och kan ni inte skriva fler utmaningar? Som Odd ska göra. Det, varför det bara jag? Ja, för det är obligatoriskt, sen är det frivilligt för oss andra. Aha, ja, du tänker så. Mm. Varför är Nelly läskig, Kara? Hawk Thunder. Du är läskig i skägget. Skägget i brevlådan. Skägget i brevlådan. Kommer ni ihåg den julkalendern? Ja, det var länge sedan. Mm, nej. Jag tyckte den var jättekass. Faktiskt. Det går ju bra för mig det här. Mm, se det. Varför heter maskar när man gräver upp ett Andersons stora feta maskar? Det är min favoritbana när man bara springer. Ja, jag vet faktiskt inte dig. Vem är på arkivet? Vi kör verkligen leveling på level 3000. Jajamän! Jaha, hennes häst blir skadad i hagen för hon är på akuten. Åh, nej. Lackas. Hoppas hon blev, eller han blev. Ja, hon var det. Ja, vi håller tummarna. Mm, jag håller tårna också. Stort tårn. Nu swishar jag fram här. Yeah. Är Windows 11 värt att ladda ner? Jag har inte det faktiskt. Jättefråga. Nå är det. Har det inte heller.
Nix. Wee! Kör väl eller kämpet? Nej, för guds skull. Jag orkar inte kämpa. Det är nog mest för att jag inte orkar kämpa, tror jag. Ja. Ska jag flytta mitt extra konto till Ice, men jag är inte Star Rider, men du kan ju vara med medan vi är här. Morland. Nu upptäcker vi Jorvik från marken här. Ja. Kör du nya tävlingen i detta läge? Jag har ingen häst att köra med. Nej. Kör kanintävlingen utan häst. Nej! Ja, nej. Men det är inte så svårt. Men kan man köra utan häst? Utan häst? Mm, hon skrev det, kör jo, utan häst. Jo, det kan man göra, det är för att man kan göra. Men vi upptäcker Jorvik från marken här nu. Titta vad vackert det ser ut. Mm, jättefint. Och så bara hon trippar där i ja, den är lite efter, så jag ser ju den nu, men... Jaha. Pass och fin hon. De här lästa stiparna. Åh, Tilda Potato Flower. Åh, oh, vilken fin potatisblomma du är. Helt Leveling just. 2.0. Men... Så här borde alla är... Ja, verkligen. Det här, men... Förutom Nad. Men det här är ju verkligen ett bevis på hur bra man kan de här banorna. Eller hur? Mm. Nu kommer vi ner till Skördebygden här. Ska vi gräva? Vad fotar ni duord? Jag är vid bron, vid Nilmers högland. Men jag står kvar i Morland. Ja, men du ser, du sa precis att du såg på liven att jag var iväg. Ja, men jag trodde du körde tävling, men jag ser att du inte har några kontroller. Nej, jag gör ingenting här. Jag får väl springa kapp då. Ja, jag ska arkeologa nu. Oh! Så jag tar The Scenic Route, literally. Den här var ju lite rolig, den här. Sätt ihop en outfist. Outfist. Outfit. Med kläder som man inte riktigt vet hur det ser ut tillsammans, utan att se dig själv eller din häst. Ooh. Det var lite roligt, det kan ju bli hur som helst. Ja. Tack så mycket, Asla. Oj. Inte alla följer efter oss. Levling från Willis. Är du på Willis och levlar? Nej. Det är en bra jobbat. Det kan man göra. Men jag måste ju säga att man fokuserar ju mycket bättre när man inte ser sin häst. Alltså, ja. Man fokuserar ju mycket mer... Nu fastnade du ett stäcket. Annars skriver man ju bara på hästbumpan, typ. Ja, men exakt. Nu när jag inte har någon häst så... Är det lättare att se vart jag har sten? Sten? Vill du ha en sten? Sten. Kan ni köpa häst utan att se vilken det är du köper? Aldrig i livet. Nej. Sorry. Bra svar. Aldrig i livet. Aldrig i mitt liv. Oh, jag hade guld direkt här. Men det var ju oförskämt. Mitt guld då. Hej då, Tindra. Mycket guld. Men alltså, jag har ju inte ens en blå här. Då är det illa. Jag kanske inte har löst upp det ändå. Nej, just det har jag ju inte. Det var inte jag heller. Jag glömde bort att jag är på princess. Men när får du lösa upp dig då? Ja, men man måste väl... Jag tror vi pratade om det idag på min server. Mm. Att man måste ha gjort klart vissa... Man måste ha grävt i Dinodalen. Men grejen är att jag är inte klar i Dinodalen. Nej, inte jag heller. Så att jag tror att jag ska åka dit. Oj, nej, nu tar vi tag i det här. Mm. Ja, det får ni göra. Vilken level är Avis i? 21. Ja, alltså Princess är ändå level 19. Mm. Jag har inte så långt till 22. Men det är ändå en bit. Just jag har så mycket uppdrag jag måste göra med pallan. Jag måste åka till Isenportia, för jag har ju inte gjort klart ballongen. Och nu fick jag en spade mitt i skrevet. Jag älskar att ha min spade där. Jag älskar det. Och nu har jag också en spade i arslet. Ja. Jag märkte idag varför det blir så. Varför det? När någon annan gör det uppdraget, då får man det. Vadå, som vem som helst mockar på Jorvik? Ja, det var någon som stod nära mig, då fick jag liksom en borste och
Alltså, kan ni sluta mocka skit? För jag får en spade i arslet varje gång. Jag har fått så många spadar uppkörda i baken alltså, nu. Jag börjar bli lite trött på det. Ja, men min sitter typ fast i höftkulan. Men är det någon som står nära vatten? Kan någon vattna sin häst så att jag får en hink istället för en spade? Men var är du? Jag är i Dinodalen. Ja, men det är jag med, men... Men jag är snart uppe vid Nick. Jag var ju tvungen att åka till Isenport för jag har inte en ja, men det, så åkte jag också dit. Fast men varför gjorde du det? Ja, men det är bara för att du gaggar så mycket. Det är mitt fel som vanligt. Ja. Åh, gud. Okej, nu ska vi se. Det här är du också, ja. Ja, men just det. Jag har ju ett kylskåpsuppdrag här också. Jaså? Ja. Är du inte klar med kylskåpet heller? Nej. Det vackra kylskåpet. Nu ska jag mata hästen, se om du får höra. Kan inte någon ha typ en melon? Matar melon? Du någon nu, Nelly? Ja. Jag fick då inget hö. Jag vill... Jag fick vatten! Ja, jag vattnar min häst nu. Okej, om jag ryktar, vad får du då? Jag kan inte säga Nelly sist. Kan inte någon köpa melon? Nej. Min borste försvann. Morot, varsågod. Ja, jag fick dig också! Jag håller i en morot. En väldigt stor en. Nu håller jag ändå i spaden på rätt sätt. Kan någon köpa en? Ja, nu fick jag kratsen också fort. Ja, nu har jag hittat anledningen till detta. Jag måste bara jag tänkte det finns här. Oh no. Fick någon min morot eller? Ja. Sjukt. Åh nej, nu måste jag nysa i högra näsborren. Hur gör man det? Jag vet inte, men jag måste göra det. Jaha. Uh-huh. Ja, men min sitter i höftkulan. Jag har min i handen. Sen går den ut i skärten. Ja. Nu fick jag ett stort äpple. Ja. Mums. Har du fått spade i stjärten? Nej, men alltså jag den springer. Kvar, ja. Jag är... Wow. Oj. Jag tycker att du kan säga något som vanligt. Alltså den går in i höften och ut genom där bak. Vi kommer inte vara på någon mer server än Icy idag. Det är Icy bara. Jag var ju en sväng på ice cream. Ja, du får ju en sväng på ice cream, ja. Ja, men alltså just den här. Oj, bara mitt server än. Ja, men alltså kolla vad snyggt. Ja, jag är ju experienced med den här alltså. Det ser ut som du ska ut och typ gräva upp skelett. Jag ska ut och gräva. Åh nej, mitt headset kommer dö. Nej. Men jag har ett annat som ligger på laddning. Ja. Oj, nu, ja, men nu sitter den i höftkulan igen här. Alltså. But why? Kan du hälsa Mellis? Förlåt för jag kan inte vara lik. Vem är Mellis? Nu undrar jag också. Ja. Kan du hälsa Mellis? I don't know. I don't know. Är det ditt mellanmål eller? Nej, på skoj. Men jag, vänta, okej. Jag måste rusa efter ett kylskåp här tydligen. För att det känns som att jag måste göra det här nu. Den rymmer, ja. Okay. Den är ganska söt. Ni har spadarna för att folk ska hålla avstånd. Ja, kom inte nära mig. Åh gud! Jag trodde någon försökte mörda kylskåpet. Det kom en tjong! Oj då. Mr. Kylskåp, I'm gonna get you. Jag har glömt. Varför gör man det här nu igen? Jag vet inte. Om ni får kylskåp... Kylskåpet är magiskt. Varför bryr vi oss? Åh, jag vill ha drick. Yay. Hoppas det. Oj! Hallå? Vad pratar ni om nu? Ah, nej, det är majsan. Majsas! Letade du guld utan att ens ha låst upp dig? Ja, det gjorde hon. Mycket möjligt. Hur gullig är du? Det var det roligaste jag sett på väldigt länge. Ja, men jag visste inte vilken server jag var på. Nej, det visste ju jag innan i alla fall. Helt. Det var jättekul. Vart ska jag? Nej, men han sprang åt fel håll. Hallå? Sluta spamma. Vi gör så här. Så. Tack.
Tackar så mycket. Jag vet fortfarande vem Nelly säger, så att jag kan inte svara dig. Jag tror att hon menade Nelly. Jaha, men då får jag försökte ta bort det där jag, men det gick inget bra för att jag är ju inne på sammos dator. Mm. Ah. Nej, men för i Britta... Jag fick ingen dricka, Nelly. Ja. Oh. Det här sablans... Spawn och sitter fast. Stäng alive! Spring då! Vill du ha en clementin kanske då? Ja. Så. Ska vi se. Nej, men den personen har skrivit Mellis längre upp också. Ja, men så var det, det kan du inte säga nu. Sen. Ja. Så att hon har sagt det. Jag kan inte säga nu för att jag tog bort meddelandet, men ja. Jag fick inget, Nelly. Nej, men... Nu är du snålt. Vänta, jag testar att köpa. Så ser om du får... Alltså, åh, min spade, det gör ont i rumpan. Ja, men det blir man av med någonting då? Jag vet inte. Måste vi åka tillbaka där vi fick dem? Jag vet inte vad jag fick min. Nej, inte jag heller. Fick du under min tändstad? Ja, kanske. Är du beredd nu? Nu matar jag med clementin. Mm. Eller apelsin. Ja, jag håller i den. Ja, vad bra. Oj, jag fick en apelsin också här. Ja, åh, vad så god. Nej, den försvann igen. Jag åt upp. Vadå, har du också ett konto här, Nan? Mm. Oj, oj, oj. Nej, din medlista är full. Nej, men va? Det var din också. Eller så är det min kanske. Vänta, ja, jag löser. Den där tar bort, jag vet inte om den där. Nu ska vi se. Nu ska jag till Solholmarna. Vad ska du... Här, du... Vad gör du för uppdrag? Ja, men det är det här fruktansvärda kylskåpet. Åh, det skulle... Jag blir så trött. Rädda honom. Ja. Ja, men hej på er! Nu ska jag alla... Nu ska jag ge allihopa här en vattenhink. Nej, en morot. Amen. Tror jag att ni vill ha. Ringer du hemma? Men då ringer jag också hem. Varsågod, carrots for everyone. Så slipper du köpa själv. Och nu ska jag inte solo. Ha så kul. Gud, jag måste öppna fönstret. Åh, jag hittar en klubbkompis här. Nämen. Nej, det finns en plats för dig. Vi ska se hur lång tid det tar innan Ragnar försöker klättra ut. Ja. Varsågod, jag släpper in allt till oss. Tack så himla mycket. Ja. Nan fick sista platsen. Jag tyckte hon förtjänade den, va? Wow. Vilken ära. Nu jag blev kickad som klubbledare för att jag bjöd in dig utan att fråga. Och det bara stack. Mm-hmm. Nu ska jag knapa på chips. Det kommer att äka. Eller det hördes kanske inte. Hoppas inte. Åh, oh, fan. Oj. ASMR. Ja. Kommer jag med min spad. Den gör ont. Mm-hmm. Någon skrev, hur gick det med grodorna, Majsa? Vad med grodorna? Jag vet inte, Meja Stone. Midnattsritten. Jag vet inte, hon skrev bara hur gick det. Den ska då. Nej, vänta, nu sänkte jag Majsan. Så. Oh, nej. Jo, det gick bra. Gulden var jätteduktig att hitta oss. Mm. Ja, de hade NPC-anletning. Oh, det är kul. Ja, så jag och fröken Nightforce hjälpte till. Spännande. Och jag kollade att sista platsen. Ja, det var där jag fattade ingenting. Jag bara, vadå sista plats? Men nu inser jag. Jag fick det som klubbledare. Ja, det är helt okej. Helt okej. Vi är väl full klubb nu? Nu är det full, tror jag. Jag var 49 när jag kollade häromdagen. Ja, men det var det för mig. Men det ändras inte först man loggar in och ut. Men alltså, det har varit 49 länge nu. Ja, de har ju gått med och faktiskt stannat. Ja, folk är dedicated. Ja, ska vi göra offra oss och göra en namn till klubbledare, tycker du? Ja! Ja. No. Jag vet inte om jag kan, jag tror det. Jo, men du har samma behörighet som jag, tror jag. Kolla. Nu ska vi titta. Wow. Wow. Amazing. Alla i min klubb är mästare. Ja. Mm.
Okej, då ska vi se. Någon som äter stekta potatisar. Gutt. Mm. Gutt. Det jag ska göra gräddsås till min kar här. Men hallå, ursäkta mig, vart är jag? Hallå? Jag måste laga middag. Eller men Emil, är det allvar det? Ja. Ja, då är jag med. Nu ska vi förbereda för den här konstiga ritualen som ingen bryr sig om. Men om ni kommer hit, kan man, om jag håller det konstiga föremål som jag ska göra till det här uppdraget, kommer ni få det i händerna då? Det ska vara kul, ja. Vart är du då? Solholmarna längst bort. På Solholmarna. Och då åker man på New Hill till New Hillcrest. Mm. Fan, har inte ens jag en transport till New Hillcrest? Jo. Nej. Borde man ju ha. Har du inte löst? Eller? Nu ska vi inte vara såna. Kanske. Nej. Någon skrev att hon fyller år imorgon. Grattis i förskott. Kan det vara så illa att jag inte har låst upp New Hillcrest? Jag måste hålla ett halvt öga på mina... Jag måste hålla ett öga på mina katter, ja, måste för de har lärt sig hur man petar upp myggnätet. De har ju fått vara ute i trädgården. Mm. Och de är ju helt besatta. Mm, för de var ute en gång då... Vill vänta, ni ska få se hur det ser ut. Mm. Så där sitter de. Vi får då vänta ett litet tag. Ja, ni får vänta i, jag tror det är 8 sekunder eller någonting. Mm. Vart skickar du? Nej, ingenstans. Kolla liven. Men där sitter de. Stor liten. Stor och liten. Vi vill gå ut. Din som vanligtvis är så tyst och gullig. Han har ju börjat följa efter mig och skrika på mig. Hur ska man jama innan? Ja, men som på videon jag skickade i sneakerhjul. Han låter inte så mycket, men han liksom sätter sig framför mig och så bara... Och man bara... You good? Är du arg på mig, Dino? Han har inget halsband. Så att... han är ju en ganska fin katt, liksom. Så att risken är att någon vill ta honom. Det vill vi inte. Ja. Nej. Då ska vi se. Men han verkar inte vara chippad, men han har en märkning i örat. Mhm. Han är tatueringsmärkt alltså. Ja, precis. Det som är skönt att det inte snorligt chippar dem nu för tiden. Ja, men jag tänker om de är märkta så, borde man chippa i alla fall. Alltså när vi... De där bleknar ju dem. Ja. Och så typ om han skulle komma bort och texten inte syns så tydligt, då kan de ju ha svårt att hitta vem. Alltså... För det var, man gjorde väl det innan man chippade dem? Ja, TD har ju liksom både och för att rekommendera dem när vi skulle. Så då... ja, nej, men vår gamla katt hade bara tatuering. Ja, nu höll jag på att säga att din är begagnad. Det är inte riktigt så jag menar. Men de har ju inte chippat honom, så att... Nej. Han har ju öron tatuering. Ja. Hörrni, jag ska byta headset bara. Jag kommer strax. Jag gör det. Ja. Tatueringarna brukar ju synas ganska bra, men sen med åren så bleknar de ju sina vatten. Ja. Så blir de typ lite grön. Ja. Det beror ju liksom helt på katten har för färg i övrigt liksom. Våran skörd... Så, I'm back. Ja, men det, för det har din. Alltså hans tatuering i örat är lite grönaktig. Mm. Men jag skulle säga att ändå... Vill man vara helt säkert så chippar man för säkerhets skull. Ja, nej, men det är det som för är... för dem att liksom bara scanna av i så fall. Liksom bara... Oj, det är det som är planen. Men hur mycket kostar det att chippa och hålla på? Det är ganska dyrt. Eller? Alltså, jag tror att vi kastrerade och chippade bara samtidigt. Tror jag. Mm, det gjorde vi med. Det ska jag göra med din. Eller med Ragnar menar jag.
är planen. Alltså vaccinera, chippa, klippa. Mm. Okej, nu ska vi lägga Frippi i mitten här. Du är ju inte ens här, Odd. Jo, du bara ser mig inte. Nej, det är för att du är uppdrag, så var det. Ja. Mm. Tänk om man håller Frippa. Åh gud, det ska vara coolt. Ja, men så här som de gör de typ Lejonkungen. När Lejonkungen är nyfödd och bara med Fripp. Oj. Ah. Vem var den senaste draken som kom in i klubben? Toby, Mirra. Ja, Toby, Alice. Och Mirra, va? Ja, de tre. Ja, det var det. Mm. De kommer in i klungor. Jag försöker jag komma ihåg. Jag kom in själv, men det gjorde jag inte. Kom nej. Med Biggan. Jag försöker komma ihåg vem jag gick med. Men jag kommer inte ihåg. I don't remember. Jag gick med Sid. Och sen Gräs. Och Adriana då. Men de är inte kvar. Nej. Bernhard och Bianca i Australien. Åh. Jag älskar den filmen. Åh. Bernhard och Bianca. De är råttor, eller de möss? Eller? Möss är de. Möss, va? Älskar den filmen. Oh. Ja. Ja, just det. Nu är Lisa borta, ja. Oh no, oh god. Oh. I stopped caring a long time ago. Ja, just det. Horsh är också borta. Använd någon. Do something. Jag har fortfarande min spade med mig. Jag kan slå någon i bakhuvudet så kanske hon kommer tillbaka. Ja, jag också. Den sitter fast. Mm. Oj. Hur tycker ni om att Sneaky Dragons var sommarlov? Jag tycker ändå det är rätt skönt. Alltså så. Inte jag har läst på sommarlov sedan länge tillbaks. Oj, vänta, det här har jag nog inte ens gjort på mitt main-konto. Nej. Nej, men... nej, det har inte igen alls. Åh, nej. Åh, vad mysigt, Jenny. Lycka till med pusslet. Oh, det är kul att pussla. Mm. Jo, det här har jag visst gjort. Never mind. Odd, kan du ha live imorgon på Airstar? Det är bara Odd som kan svara på det. Thank you. Och inte ens Odd vill svara på det. för Odd vet faktiskt inte. Nej. Nej. Det, you never know. Nej, I don't. I rarely know. För att jag vill inte... Grejen är så här, när jag går ut med... Om jag går ut typ... Mm. Folk frågar ju mig hela tiden när jag ska ha live. Om jag går ut typ en vecka i förväg med att jag ska... Oh, nu kommer gotländskan vara så jag vill eller inte. Om jag går ut liksom en vecka i förväg med att jag ska ha en livestream. Alltså när jag väl har livestream. Mm. Då är det ingen där. Nej. Och jag är så här... Ja, men jag orkar inte lägga en massa tid och energi och planering. Nej. När det ändå inte liksom spelar... Det spelar ingen roll. Typ, så. Och sen ska man känna för och inte känna sig tvingad. Nej, precis. Det är liksom... Jag funderade på det när det var... Nu har det varit ganska chill. Liksom med folk som... Men snälla Britta-Marie! Jag har 35 Britta-Marie, sekunder på mig nu. Jag kommer behöva... Nej, just det här är ju inte ett sånt uppdrag. Det här är ju ett huvuduppdrag. Då kan jag göra om det. Vad tänkte jag på? Nu kommer live. Om live, just det, tack. Jag kommer förlora det här. Jag kan lika gärna torska. Jo, om live. Jag är helt borta. Jag tänkte det ett tag. När det liksom var... intensivt, eller det är väl alltid intensivt, men ibland när jag tar åt mig väldigt mycket om att folk tjatar liksom, då funderade jag på så här, nu ska jag starta en live varje gång någon frågar. Och så kommer jag bara sitta i det modet jag är och bara
Ja. Vad kul. Ja. Vad kul vi har det. Härligt. Ja, jättekul. Trevligt att ni är här. Kul att vi kan umgås. Det är det bästa. Jag tror faktiskt att jag gjorde det ett par gånger. Och det roligaste var att när jag gjorde det, då var det folk som satt och skrev och bara, varför säger du ingenting? Och jag bara sa, what do you want from me? Det är liksom, jag förstår att folk frågar, I get it. Men det känns lite, är det inte lite uppenbart nu att jag inte har live bara för att någon frågar? Jag vet inte, brukar jag liksom, ah, okej. Okay. Du har live när du känner för det. Ja, men det verkar inte som att folk förstår det riktigt. Eller liksom att, jag vet inte. Ja, men ta mig i arslet som den här spaden gör. Alltså, det var också lite folk på den här servern ändå. Ja, men det var det. Alltså, den här servern är jag ju på nu för att det var folk som har önskat. Och jag har ju varit på Airstar väldigt mycket på senaste. Så att jag försöker liksom ändå att göra det som folk vill, liksom. Jag hoppat runt på typ tre olika server den här veckan. Fluffy, den var ju typ dödasten. Ja, men den är öppen nu, så den är ju inte lika pepp. Ja, då är den inte lika rolig. Okej, jag tror att det är en kvar bara. Nej, men jag vet inte. Det är liksom, jag tycker om att ha livestreams. Det är en av de roligaste sakerna jag tycker du om att göra, liksom. Men om jag skulle göra det varje gång någon frågade, det hade väl blivit väldigt många livestreams. men de frågade flest. Hur less du hade blivit om du skulle ha livestream varje gång någon frågade. Ja, men alltså, för grejen är så här, de flesta är väl, alltså, jag skulle säga så här, majoriteten frågar ju när, och jag säger jag vet inte, och de säger okej. Okay. Så att jag menar, men det är ju flera som är så här, kan du vara live nu? Nej. Och så säger man nej, och så bara, varför inte? Jag kanske sitter och bajsar just nu, det vet ju inte du. Jag kan starta en live om du vill, men det lär inte vara trevligt. Alltså, du måste komma till målen och se det här sen. Men det var som när du innan hade live på TikTok. Ja. Och så skrev en tjej, bara, kan du inte bjuda in Nad? Jag bara, jag sitter på toa just nu. Så jag tror inte det. Jo då, kom nu. Kom. Va, hoppa in. Men det värsta jag vet. Sitter jag då. Det värsta jag vet när jag har livestreams. Det är när folk tror att de kan säga åt mig vad jag ska göra. Det stör mig jättemycket. Ja. Måste jag ändå säga. Jag brukar bara ignorera det. Men det är typ så här. Förstår jag. Om folk skriver typ så här, kan du säga hej Rebecka? Så här, ja, absolut. Så här, I get it, liksom. Men så kommer det kommer alltid någon som bara, säg hej Greta. Säg hej Greta. Odd, säg hej Greta. Och man bara, nej. Odd, du glömde säga hej Greta. Ja, just det, Greta. Hej Greta. Vad ska jag göra nu? Vänta nu. Ja, nu ska vi till cirkeln här. Jag gillar inte ens Fripp längre. Finns det någon som gillar Fripp längre? Den gamla Fripp var sötare. Ja, jag vet inte riktigt varför vi har räddat den här rakade ekorren. I don't get it. Vad håller ni på med? Ser du vad söta de är? Jag vet inte riktigt om jag håller med om det faktiskt. Nu åker jag härifrån, jag är rädd. I'm scared. Jag åker till Vilder. Jag vet inte vad som pågår. You never know. You never, never know. Okay, nu rider jag med min spade här. Vi ska upp till stenringen. Ja, jag har också min spade. Men man blir av med allting annat, men man blir inte av med spaden. Nej. Uff.
Don't get it. Höbalssekt, ja. Phoebe gillar nya Fripp. Men han är ju söt, men... Men han är lite för... han ser inte ut som Fripp. Nej. Tycker jag. De, alltså han är... Alltså han är, om vi säger så här. Rent grafiskt så är han snygg. Men emotionellt så tycker jag att han är ganska oattraktiv, kan man säga så. Om en ekorre, ja. Yes. Nu menade jag sentimentalt kanske. Alltså, old times. Hörda. Nej, vet ni vad jag borde göra? Jag borde göra en ny header till min YouTube. Det borde jag göra. Och så ett litet nytt intro. Det är fint det du har. Och... Gud, han sprang. Oh, ja, vad sa, men vad sa du? Tänk nu med den nya... Alltså, du kan göra ett nytt intro, inte för att det du har är fult, men man kan ju filma i det nya läget. Jag har tänkt på det också, men jag vet inte riktigt vad jag skulle vilja göra. Nej, du får suga på den karamellen. Ja. Det var roligt då att pyssla med det här med... Vad heter det? De videos TikTok. Har gjort. Ja, eller? Precis. På TikTok. Ja. Mm. De var roliga. Ja. Alltså, Fripp, I don't care about you. Kan jag slå honom med spanen? Det skulle vara otroligt satisfying. Vänta, kan jag göra det? Nej, vänta. Jag ska slå Fripp med spaden. Ja. Smack alltså, right in the face. Tänk när de uppdaterar våra karaktärer. Om vi får se ut som typ Linda och Lisa och Alex och alla. Alltså de fina håren och formen. Men gud, vilken fin bild du tog. Så skriker vi Fripp när du kommer med ut baden. I know. Stackarn. Så. Fy. Dock varenda gång nu när det är uppdrag jag kollar Fripp, Lisa liksom. Hon bara, what are you doing? Så har jag Tony Irving Fripp i huvudet när jag läser uppdragen. Tony Irving. Ja, men det är när från Starshine Legacy 3. Min livestream. Då gav jag Fripp Tony Irving dialekten. Åh, synd att inte molnen är kvar och de var ju skånska. Ja. Ja. Yeah. Så, nu har jag gjort det här. Nu åker jag härifrån. Jag hatar Fripp. Jag höll på att säga att jag inte alls stämmer. Stockholm. I am out of here. Yeah. Oj, ursäkta mig. Min spade försvinner ju aldrig. Hur får man bort den? Nej, men jag vill också bli av med min. Varför är den här? Vad händer om man mockar? Jag ska testa. Ja. Jag ska testa och ta den systran. Vad gör ni två nu då? Jaha, nej, nu är det här med Annie igen. Usch. Jag tänkte få två spadar nu, då blir jag ledsen. Du kanske får en spade i arslet och en i handen. Tänk om du får en i varje hand när du springer. Så bara... Nej, nu får jag en höjt. Vem matar sin häst? Det är Nad Shovel Hands. Jag ska också mocka. Nu fick jag en borste. Lägg av. Nu fick jag en borste. Nu fick jag en vattenhink. Lägg av. Det är Judith Gladebot. Det är hon som är skyldig. How dare she? Nu ska jag mocka här. Fick jag huggkratsen? Det är Judiths fel. Bara min nu häst. Mockar jag med samma spade. Jag blev av med spaden! Jag med. I knew it! Nu försvann den. Ah, glorious. Mm. Gud vad skönt. Då vet vi det. Good job. Odd, har du... Ja, förlåt. Asla frågar... Hur har allas dag varit? Hoppas alla haft det bra. Min dag har varit bra. Det är nu ni ska fylla på och säga hur er dag har varit. Min dag har varit trött men annars bra. Bra. Den har varit bra. Den har varit bra faktiskt. Amen gud vad bra. Fantastiskt. Och sen under det så har vi... Odd, har du någonsin försökt prata brittisk engelska i en live? Nej. Det är förbjudet här hemma. Du ska prata... Vad säger man? Vad kallar man det?
Skotska. Nej. Skotska. Ja, men alltså på engelska. Scottish, ja. Skots är ett eget språk faktiskt. Är det? Kan du inte börja prata så då? Nej. Så får George. George kan prata. Han, jag tror faktiskt han har somnat. Nej. Nej, där är han. Hi. We're just talking about you. Oh. What? No, someone asked me if I've ever tried to speak British English in a live stream, and I said no, it's not legal in this house. No. We only speak Scots in this house. Helt rätt. Helt rätt. Hela typ så här nu. Är vi alla samlade? Ja. Yep. Varsågoda. Ja. Oh. Oh. Nej. Eller Nelly. Nej, inte Nelly. Nej. Va? Kommer. Morland. Komsi, komsi. Men varför får ni inga grejer för? Här försöker jag vara snäll och ge er grejer. Va? Men, åh, tråkigt. Jag fick en hovkrats. Yes, det var jag. Haha. Min onda plan. Nu är Ragnar här. Ska komma och mocka. Nej, du Nelly, passa dig. Är det Ragge? Det blir Iggen. Åh, är det Ragge? Ja. Yeah. Älskar Ragge. Han är oerhört... Åh nej, nu laggar liven. De säger att det laggar, Odd. Ja, jag vet. Jag ser det. Nej, Odd, du har lite robot en sväng. Odd, du är lite robot också. Åh, nu fick jag en spår i röven. Det är Nellys fel. Ja, det, vi vet att det laggar lite. Oh, Ragnar. Ragnar. Han är med här. Hej, Ragge. Ja, så himla söt. Han är lite trött. Och tassen där. Oh. Nej, nej. Kolla här, nu har han tagit min synål. Look at this man. Ragnar. Blir less. Anywho, jag ska ta och avsluta hörni, för liven verkar ha, den vill gå och lägga sig. Ja. Yeah. Verkar det som.